kaos, lagregn och missväxt i världen leder till svält och arméer som slåss, och till att folk söker ge sig iväg, komma bort från sitt armod och närma sig oss. Vi som vill leva i lugn och som inte har ansvar för fanskap som andra ställt till. De får ta hand om sin egen misär. Det går bra ifall man bara vill. Gängen som skjuter och mördar varandra skänker oss alla en dyrbar trofé. Alla kan se att de hör till de andra som vi vill slippa ha samrör med. Fortsätt och skjut så vi kan peka ut var och en som tycks vara av främmande stam, som ett problem som vi bör skicka hem innan hans rätta ull skymtar fram. Ebba och Uffe ses kratta manegen, rulla ut mattan och röja bort sly, sånt som kan hindra den stolta kortegen när valet är vunnet och världen blir ny. Med ett mandat för att lägga om kursen, med Jimmy vid rodret som skutans kapten. Karlsson med västen tar sen hand om resten till staten är rensad och ren. Då har vi byggt oss en mur emot världen, högre än något som någon har sett. Så de där ute får vända på färden, dra till något land som är oförberett. Och från den muren ska det gå en brygga, en kom för dem som vi ska visa ut. Vi som är kvar lever säkra och trygga, vi som ska vinna till slut. Vi som är kvar lever säkra och trygga, vi som ska vinna till slut.